Vi hämtar helt färsk fisk direkt från fiskarna i hamnen i Nordnorge, precis där hav möter land. Fisken kör vi sedan raka spåret ner till er. Vi levererar direkt hem till dörren. Det är pinfärsk fisk till ett rimligt pris. Lämna gärna dina kontaktuppgifter så kan vi höra av oss inför varje leverans med ett sms där vi meddelar vilka arter och priser vi får med oss.